Välkommen tillbaka 1.3 Negativa tal. Vi går igenom de som är ja, viktigaste av negativa tal. Negativa tal är alla tal som är mindre än noll. Så vi kallar dem negativa tal. Alla som är mindre än noll. Okay. så. So, det finns äh, särskilda regler som vi ska tänka. Till exempel jag har 1 plus negativ 1. Det är en noll. De kallas för motsatta tal. Så när de är motsatta tal, då blir det noll. Det går tillbaka till noll. Så till exempel 3 där med negativ 3. Det är hela tiden 0. Så länge de är motsatta. Okay. Ska vi titta på addition och subtraktion av tal. Och negativa tal. Och subtraktion av negativa tal. Innan jag fortsätter med den, jag kom på att det finns någonting som jag måste eh, göra här. Till exempel But, but, uh, den här betyder att om jag har till exempel negativ 3 adderar med 4. Det betyder att det är kallt. Därför att vi adderar 4, det blir varmare. Okay? Om, vi, om vi tänker på termometer eller temperatur. Så det här är negativ 3. Går vi 1, 2, 3, 4 så är det inte 4, blir det 4 steg till höger därför det är uppåt så har vi 1 då. Och detsamma också om vi har så vi, är, vi går ner istället därför på grund av den här minus här, vi går ner, det betyder till vänster. Nej, bara den. Okej, nu ska vi fortsätta med eh, addition och subtraktion. Till exempel vi har A, addera med eh, negativ B. så om den här som är bredvid varandra är inte lika så blir det minus. Ett exempel på den är om till exempel vi har eh, 3 plus negativ 4 så den här blir 3 minus 4 som i sin tur blir det negativ 1. Men om vi har negativ 1 plus neg äh, negativ B. Så negativ 1 där tänker vi inte någonting. Vi ska bara tänka de som är bredvid varandra så här blir det här negativ A minus B. Okej. Okay. Så om vi har negativ 3 där med negativ 4 så har vi negativ 3 subtraherat med 4 betyder det i sin negativ 7. Mm. Okay. och sen har vi negativ A plus B. Så ser du att du kan inte göra någonting mer, det är exakt samma som vi har gått igenom innan. Okay. Nu ska vi titta på subtraktion, så om vi har A subtraher med negativ B så har vi de som är bredvid varandra är lika då blir det plus stället. Så om vi har tre Subterrar med negativ 4 så blir det 3 plus 4 istället. Okej, okay. och sen har vi negativ A, -A så tar jag med negativ B. Så har vi negativ A adderar med B. Samma sak som vi hade innan där. Okej, okay. och löser du de exempel som finns Eh, inte exempel, uppgifter som finns i boken. Ska vi titta på multiplikation. Och division. Av negativa tal. Och om du tittar på din bok i sidan 15 så ser du jättefin motivering. Läsa den och försöka förstå varför eh, kommer dessa regler sen. Men jag ska bara sammanfatta här. Så till exempel vi har eh, a multiplicerat med negativ b. Så den här är negativ ab. Om vi har negativ a multiplicerat med b, nej, det är då. Eh, negativ a multiplicerat med b så har vi negativ ab också. Om vi har en negativ A multiplicerat med negativ B. Så har vi istället AB. Och det samma gäller för division. Så har vi A genom negativ B. Det är negativt AB. Om vi har eh, negativ A genom B. Det är fortfarande negativ AB. Har vi negativ A genom negativ B. Då har vi A B istället. Igual. Om vi tänker på J-exempel här nu då så var det 3 multiplicerat med negativ 4. Så har vi negativ 12. Negativ 3 multiplicerat med negativ 4. Så har vi 12 istället. Sen vi har negativ 3. Multiplicerar med negativ 4 Multiplicerar vi 2, negativ 2. Så har vi 3 negativa så har vi negativ 24. Och som sagt samma regler som division. Så om vi har negativ 24 Dividerar vi negativ 2 så får vi positiv eh, 12. Och sen om vi har negativ 3 Multiplicera med negativ 4. Dividera med negativ 2. så ser du att vi har tre negativa. Så de två negativa blir det positiva och så har vi en till. Så blir det negativ 6. Det. Mm. Så om du kollar på sidorna 13 till 17 och läser lite grann om negativa tal. Och sen, om du känner dig bekväm med det så tittar du i sidan 16 till 17 så löser du 1301 till 1321. Finns facit, det finns facit i slutet av boken. Du kan titta på den och rätta dig själv. Om det inte går så fråga mig någon annan som du känner som kan matte eller Anong lärare? Din egen lärare. Om det yog din lärare så du kan fråga mig. Har du så bra,